Ja, idag ska jag visa tre styrkeövningar som är bra när vi ska springa trail. Och styrkeövningarna har vi ju för att bli starkare när vi springer helt enkelt i skogen och i trail. Men också för att förebygga skador. Den första är tåhävningar som är bra för att stärka upp vrister och vader och ja, fötterna helt enkelt när vi springer trail. Och den andra är knäböj som är bra för framsida lår som stärker upp det så att vi klarar av att springa bra utför. Och nummer tre, baksida lår, och då använder vi utfallssteg som är bra då när vi springer upp för backarna.